Hej då allesammans, det är Alex Månsson här och jag tänkte börja spela en single player serie på Minecraft. Så vi ska skapa en ny värld här som får heta Let's Play. Och det ska survival. Japp, kör vi på det. Ska vi se, ska vi bara ladda världen här också. Okej, plains, bra, kan vi hitta hästar sen någon gång i framtiden typ, när jag får swamp här då det. Ja, det har jag det på sikt egentligen, det kan jag se så dåligt. Och jag har köpt nytt headset. Jag vet inte om jag har spelat in med det innan. Det var så länge sedan jag spelade in. Jag har så mycket inspelat. Men kommentera gärna vad ni vill se. För det är svårt för mig att veta vad ni vill att jag ska spela in. Sådär. Och jag kommer inte använda X-ray i denna världen. Så jag har Optifine på istället. Nej, det har jag nog inte förresten. Nej, jag tror inte jag har det, men i så fall så är jag omoddat. I nästa episod kommer jag nog ha Optifine på. Ni får kommentera om ni tycker att det är fusk att kunna zooma, men jag tycker det är väldigt skönt. Gris, kom hit. Jag är hungrig. Så, nu har vi lite mat. Så ska vi krafta lite wooden planks. Och en workbench här. Och så en pick. Sådär. Åh fan! Var kommer han här för? Det är mitt på blanka dagen. Brinn upp istället, zombie. Men en till! Vad är det för fel? Aj! Jag dör! En zombie spawnar, eller? Undrar vart det var, här var det. Okej. Aj! Okej, jag måste nu skaffa lite svärd först. Men jag har lite mer damage, tror jag. Två. Sjuk lite, men ja, visst. Vi slåss med picken. Så, ska jag mina lite kobbel. Sex stycken kobbel. Av till en ugn. Sen pick. Och ett svärd. Jag vet inte. Jag kan ta lite till. Nej, jag ändå håller på. Så ni får kommentera om ni vill att jag ska klippa bort när jag minar eller liknande. För jag har precis lärt mig hur man gör. Oh no. Rinn upp i zombie. Bara gör det. Okej, tack. Nu ska vi ha ett svärd. Så. Och lite mer sticks. Så där. Så då är den där. Och jag såg kolan nere. Där har vi den.
Där har vi den. Det är nice. Inte en spindel nu. Nu vill jag mina spindel. Tror du förut om du var aggressiv på dagen, men nej, nej. Så, nu har vi lite iron också. Sen mer kol behöver jag. Ännu mer grottor. Det här kommer vara ett riktigt paradis. När man har lite diamond tools. Eller något. Så ska jag gå ner här på miningtur. Iron. Så. Sen kolet ska vi också ta. 15 iron. Det blir ganska bra. 33 tror jag det man behöver för alla tools och armor. Oh shit, dit vill jag inte trilla ner. Okej, vi ska gå upp härifrån. Till vårt lilla hem. Vi gräver med ett spindelöga, perfekt. Eller hem och hem, det är inte så mycket hem. Men... Så, grilla. Jag är hungrig. Går och slaktar kycklingar så länge. Åh, du har värpt. Snällt av dig. Hallå? Är du helt immun mot stensvärd eller vad är ditt problem? Varför vägrar han att ta någon damage? Kom hit, fågel. Kom hit och stå still. Man är ute av nästa fågel då. Vägrar också dö. Hon slår med handen. Varför vägrar fåglarna att dö? Alltså jag vill ha mat av dem. Ah, det är en gris. Det är mycket bättre. Eller nej, det är inte man. Han klarar i alla fall att bli slagen av ett stensvärd utan att få spunk. Vi ska grilla lite mer. Så ska vi äta upp detta. Jag har en gris till. Nu kan vi ta och sticka svärdet i. Men dessa anker som vägrar i slagen förstår jag inte. Ja, där var en. Du, ja. Så. Nu börjar det. Det är fart på det här. Iron. Är det något med iron här? Ja. Och kol tyckte jag också jag såg där nere. Oh, det är skelett. Eller om den nu färger och blir kallad benvangel. Får du bestämma själv. Men det är du. Sådär. Någonting. Så det har inte kommit upp så mycket videos, för jag hittar inte riktigt tiden på vardagarna. Det tar liksom... Ja, det tar 300 minuter att ladda upp en 10 minuters video. Det är helt... Oh, nej. Jag vet inte om man skulle kunna göra dem i något slags komprimerat format. Det hade varit bra. Det tar verkligen sjukt lång tid att ladda upp det.
Men jag försöker att ladda upp något så. Okej. Okay. Det finns iron här nere. Nej, men det fanns monster. Varför droppar de så mycket XP? Det är konstigt. De droppar så här 3 XP. Oops, inte en creeper. Inte en creeper. Okej, okay. Den sprängde sig. Okej, okay, kom hit, skelett. Mitt svärd är snart slut på alla dessa monster. Jag kommer snart ha gått vilse. Jag behöver bara några få iron till så kan jag crafta en full iron armor. Och tools. Det är jättemycket iron här. No, jag är hungrig. Jag kan inte tro att jag heller. Okej, så. Nu har vi massa iron. Nu ska det bli grillat, tänkte jag. Och här var ännu mer. Det börjar bli natt så vi skiter i det. Aj. Nej, spindlar. Ta och dra ner där. Så, tack. Upp, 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 upp. Okej, här är mitt hus. Eller ja. Min bonad. Vi ska äta. Så ska vi gräva ner oss under natten. Där. Men jag kommer typ avsluta den här episoden här för den är ganska lång. Så kommer jag tillbaka när det är natt imorgon.